Hej allihopa, välkomna till Makroekonomerna. Vi har ju haft en rätt stökig vecka bakom oss. Räntan, den amerikanska, har fallit rätt tydligt. Börsen har gått ner, dollarn har försvagats. Råvarupriserna har varit rätt stökigt på den biten också. Vad är det egentligen som har hänt då som har fått den här oron att komma tillbaka? Ja, dels ser det ju en hel del indikationer internationellt på att den här delta-varianten av covid-19 håller på att ta fart igen. Och det sätter naturligtvis sina spår i oron för att konsumtionen då, den här som man pratar om ibland, uppdämda konsumtionsbehovet då i resande, hotell och så vidare, inte kommer tillbaka på det sätt som man hade hoppats på. Men det har också kommit en hel del signaler faktiskt om att industrikonjunkturen håller på att svalna av, att tillväxttakten håller på att gå ner då i tillverkningsindustrin. Ganska tydligt. Det här har vi själv flaggat för svensk del då, så att det kommer inte som någon jätteöverraskning för oss, men uppenbarligen någonting som så att säga marknaden tar fasta på ändå. Jag tycker att ett annat viktigt inslag i den här bilden senaste veckan, det är faktiskt att man ser en tendens till att råvaruprisuppgången nu börjar stanna av. Höga oljepriser, Dr. Copper, kopparpriser börjar vända ner. Vi har sett till exempel amerikanska timmerpriser, de har halverats under en månads tid där. Så att det här gör då att inflationsförväntningarna också börjar falla tillbaka. Det syns inte minst i det man kallar för break-even-inflationen, i synnerhet då i USA. Här hemma, på hemmaplan i Sverige, har ju vårat budskap sedan länge varit att inflationen faktiskt redan har toppat. Vi såg kärninflationen toppade redan i januari. Och headline, alltså KPIF, då, toppade ju redan i april. Jag ska strax komma tillbaka till det. Men först faktiskt att vi fick ju lite siffror på tillväxten här i Sverige tidigare i veckan här. En hel del siffror för maj, BNP-indikator, konsumtionsindikator och produktionsindikator. Alla de här faktiskt pekar lite grann mot att tillväxten är inte riktigt så spänstig som vi hade hoppats på. I Nordic Outlook som vi presenterade för en månad sedan, där räknade vi med 0,5% tillväxt under andra kvartalet jämfört med det första kvartalet. Och det här, de här siffrorna indikerar att vi kanske ligger något under det. Precis. Så att de här som hoppas på en extremt stark tillväxt i år tycker jag är faktiskt ute i lite ogjort väder hittills. Den här veckan då, det som står på agendan här, det är juni-inflationen i Sverige. Vad ska man tro om den? Ja, egentligen så finns det ganska många krafter som drar åt lite olika håll här. Vi har lite lägre matpriser som det brukar vara. Vi har reor på kläder. Och mot det så får man ställa uppgångar då från transportpriser. Det är framförallt flygpriser som brukar gå upp och även charterpriser. Så de här tar lite grann ut varandra. Och vi har landat i en prognos som säger att inflationstakten fortsätter att gå ner i juni, så att KPIF landar på 1,6%. Det är precis faktiskt snäppet över det som ligger i Riksbankens nya prognos. Och den underliggande inflationen landar på 1%, långt under Riksbankens inflationsmål, fast faktiskt för den här månaden precis över deras prognos. Så ser bilden ut. Blickar man framåt tror vi att inflationen fortsätter ner. Det här blir en huvudvärk för Riksbanken, hur man än vrider och vänder på det. Det var det jag hade för den här veckan. Tack!